Ungefär så litet som jag tycker att en 1 watts 400 MHz och 900 MHz radio kan bli. Den här lilla radion som väger bara 10 gram, den har både en 400 och 900 MHz radio. Den täcker hela 70 MHz på 400 MHz området plus de licensfria frekvenserna på 900 MHz för USA. Det här är ett radiomodem eller en radioenhet som du kan stoppa in i en enhet som har stöd för PCIe. Och den här dyker upp som en USB-enhet för Windows och för Linux operativsystem. På sidan anslutning för en antenn. Den här radion utvecklad av Sattel gör det lätt att integrera trådlös kommunikation lokalt eller över längre avstånd i utrustningar som kanske normalt går via 4G-nätet eller LoRa. Den här kan användas som en backup-lösning till de mobila nätena eller om du vill etablera ett lokalt trådlöst men väldigt kraftfullt nät. Och tack vare att du använder då 400 MHz bandet så finns det licensfria frekvenser där du kan sända mer eller mindre kontinuerligt. Vilken är en fördel då jämfört med frekvenser på 860 MHz bandet till exempel. Där bland annat LoRa finns där man inte kan sända kontinuerligt. Stora datamängder, längre avstånd, det är klart en fördel för den här typen av lösningar. Om du vill veta mer om Sattel TR49 Snap-on, då besöker du vår hemsida www.indoor.com eller slå oss en signal på 08-659-4300. Tack och hej!